I världen idag bor 1 miljard människor som är så fattiga att de måste klara sig på under 10 kronor om dagen. Men den siffran har minskat de senaste 20-30 åren. I utvecklingsländerna så är det idag 700 miljoner färre fattiga än det var för 20 år sedan. Sverige har också varit fattigt, faktiskt. För 150 år sedan var Sverige som ett normalt land i Asien eller Afrika idag. Men vi fick igång tillväxten, den ekonomiska tillväxten, och idag är Sverige ett av de rikaste länderna i världen. Det här tycker de flesta är bra, därför att det ger högre materiell standard, inkomster, men det ger också möjligheter att utveckla kultur, sjukvård, folkhälsan blir bättre, barnadödligheten sjunker. Ekonomisk tillväxt brukar mätas genom att man mäter förändringen av bruttonationalprodukten, BNP. Det är värdet av alla färdiga varor och tjänster som produceras i ett land under ett år. Det är ett hyggligt mått på produktionen, men det är inget bra mått på välfärd och välstånd. Därför att det fattas en massa saker, till exempel obetalt hemarbete. Förslitningen på naturen och miljön visas inte. Inkomstfördelningen. Ett land kan ha väldigt ojämlik eller väldigt jämlik inkomstfördelning, men har samma BNP. Så det här måttet ska man hantera med viss varsamhet. Men även om man gör det så är det alldeles uppenbart att den stigande bruttonationalprodukten i Sverige de senaste 150 åren, om man slår ut den BNP per capita, har inneburit en väldigt kraftig uppgång och därmed mycket kraftigt stigande inkomster per skalle i Sverige. Det finns 2 källor till tillväxt. Det ena är att vi arbetar mer och sätter in mer resurser. Det andra är att vi utnyttjar resurserna mer effektivt. Det kallas för att öka produktiviteten. Och över historien har det varit det viktigaste. Vi har blivit mer effektiva när vi jobbar. Och ett skäl till det är dels att vi har utbildat oss själva. Vårt humankapital, som det kallas, har blivit vassare och bättre. Men också att vi har investerat i realkapital, alltså maskiner, byggnader, vägar, som har ökat vår förmåga att producera. Vad är det då som driver produktiviteten? Vad är det som gör det möjligt att investera, att bli mer effektiv? En sak är naturligtvis konkurrensen. Ett samhälle som domineras och som är trögt av monopol och som inte har någon fri handel, det är ofta ett samhälle som går långsamt, som utvecklas långsamt. Det är också så att teknisk utveckling är extremt viktigt. Och den tekniska utvecklingen påverkas just av investeringarna. Tillväxt är inte bara more of the same. Det är inte bara mer produktion, utan det är också förändrad produktion. Teknisk utveckling, nya prylar, nya tjänster. Vi äter annorlunda än våra förfäder. Vi har andra typer av kläder på oss. Vi reser på ett helt annat sätt. Så att innehållet i produktionen ändras också. Men några fattar ju beslut om de här investeringarna. Och det är i företagen som det sker. Så att företagsklimatet måste vara gott och det måste finnas utrymme för de som tänker nytt, entreprenörerna, att testa nya saker. Ett samhälle med det typen av utrymme för entreprenörer blir ett samhälle som växer och där inkomsterna och standarden stiger. Ett samhälle som blockerar, reglerar och stoppar entreprenörer från att tänka nytt, det är också ett samhälle som stagnerar och slutar att växa.